Hej Simon och Malin. Hej. Vi har ju ett spännande tema här för konserten. England, Storbritannien, Elgar. Vad vill ni säga om det? Alltså jag älskar det stycket. Verkligen. Jag spelade faktiskt det här på fiol när jag var ung. Så jag lärt känna det från båda sidor. Men jag tycker du gillar den också. Absolut. Vi bodde i England i 13 år innan vi flyttade till Stockholm. Så att på det sättet känner jag mig faktiskt... Ja, det är en del av vårt liv också, den här England, Sverige. Ja, dialog. Men, sen började vi också med att spela tillsammans, bara duo. Och sen blev det en lång period av pianotrior och andra konstellationer. Så det var lite kul nu i somras när vi tog upp den här igen. Ja, och spela in duo, den. Ja, precis. Spela in. Ja, bara vi. Men den, alltså, verket är ju... Det går rakt in i hjärtat, tycker jag. Och det kommer från den här lite mer än 100 år sedan. Han skrev den 1918, precis i slutet av första världskriget. Och han hade inte skrivit så mycket och befann sig då i West Sussex, ute i naturen, och skrev de här tre verken. Stråkvartett och fiolsonaten och vad blir mer då? Pianokvintett. De är kammusikverk som alla tre har väldigt intima, speciellt mellansatsen. Och det kanske är mellansats som är styckt verkets hjärta även här. Men jag är inte förvånad, för jag känner att jämfört med de andra verken att det är otroligt romantiskt. Alltså som att det är verkligen en outpour, som du säger, liksom man känner det rakt in med en gång. Jag läste också idag att det är tillägnat en nära vän av Elgar. Kanske inte från början, men in under tiden när han skrev det, och just den andra satsen skulle vara liksom speciellt för henne, och hon gick bort innan hon kunde få uppleva sonaten, och så det var därför den här tiden kommer tillbaka i tredje satsen. Vilket var underbart. Det var den Lady Elgar som hade berättat den här historien. Men, det är jättekul att ha det här på festivalen. Fantastiskt roligt att vara här och bara att få vara på festival i spela faktiskt. Att, ja. Men vad kul. Gynäst. Då ser vi fram emot detta. Tack. Hjärtligt välkomna till denna livestreamade konsert i Älvsborgskyrkan i Göteborg. Welcome to this live-streamed concert in Älvsborgs Church in Gothenburg. Jag heter Karin Dornbusch och är konstnärlig ledare för festivalen. Och vid min sida står Paula av Malmborg Vard, tonsättare och en av festivalens initiativtagare. Och vi två ska presentera kvällens konsert, Seascape and Bottom Up. Konserten tillägnas två länder som har haft enormt inflytande på Göteborgs utseende, med en lång historia bakåt i tiden, nämligen Skottland och England. Men även havet som förbinder Göteborg med båda dessa två länder, och för övrigt hela världen, har fått ge namn åt konserten. Konserten kommer att starta djupt nere i havet. Och vi ska möta havet i musikalisk skepnad, gestaltad av den italienska tonsättaren Fausto Romitelli. Född 1963. Han fick tyvärr ett alltför kort tonsättarliv. Han dog redan 2004 i cancer. Men dessbättre lämnade han en väldigt fin och diger verklista bakom sig. Och den omfattar såväl orkesterverk som musikdramatik, som ensemblemusik i alla tänkbara former. Och en hel del solomusik, soloverk. Seascape för kontrabas blockflöjt är ett sådant. Och tidigare ikväll så kunde ni njuta av Anna Petrini, blockflöjtisten Anna Petrini, som spelade på, tror jag, två, om jag såg rätt, blockflöjter. Nu sitter Anna redo på scenen här och har ett betydligt större instrument som ska klinga. Och
ja, vi säger väl klartecken då för Seascape av Fausto Romitelli med Anna Petrini. Varsågod, Anna. Thank you.
Och det är Fausto Romitelli när han har hört det här fantastiska. Välkommen fram här. Alltså, vi pratade ju en kort stund igår och då när jag sa att ja, men det är ju en kontrabasbrukare. Ja, men det är ändå inte, det är samma släkt, sa du. Men kanske det påminner mer om en orgelpipa. Orgeln är där, ja men det finns ju länkar. Alltså, kan du reda ut begreppen lite grann om det här fantastiska instrumentet? Ja. Nej, men det är en kontrabasblockflöjt. Den är byggd och utvecklad av Herbert Petzold på 70-talet i Tyskland. Den hör till blockflöjtsfamiljen, men jag brukar ändå säga att den är som en avlägsen släkting till den historiska blockflöjtsfamiljen. Alltså en kontrabasblockflöjt i sig ingenting nytt eller modernt, utan det fanns redan på renässansen. Men just den här formen, den fyrkantiga. Vad är det som gör, alltså man tänker så här, men varför är den inte rund? Vad är det, det fyrkantiga är, så att jag bidrar det till? Blir, det blir en annan klangproduktion. Mm. Så den är full av oväntade klanger och lämpar sig väl för nutida musik. Mm. Så en orgelpipa som du sa, fyrkantig orgelpipa med klaffar på. Mm. Där har vi den. Där har vi den. Mm. Då vet vi, då är vi upplysta. Tack snälla Anna. Tack. Ja, tack så hemskt mycket. Fantastiskt. Och vi fortsätter med inspiration utav havet, men även skotsk folkmusik. I engelska tonsättaren Judith Weirs Sleep Sound in the Morning ur Atlantic Drift för två violiner. Men innan Malin Broman och Tobias Granmo framför det här verket så får vi en hälsning utav Judith Weir direkt från London. Hello, Tobias and Marlene and all at Frontside Festival. Welcome from London, rather quiet round here. I'm so thrilled that you're going to be playing one of the pieces for two violins out of my album, Atlantic Drift. This is a long group of violin duos which I've been writing over several decades. The first one was written for a couple of small kids aged about 9. And now you are going to play one of the more difficult ones, for which good luck.
It is so great that you are able to perform this festival in January this year, and I look forward to it very much. Thank you again, and goodbye from London. Tack Malin och Tobias, and thank you Judith. This was really a feeling of now we are in Scotland, and we have a great connection between Scotland and Gothenburg, always had, and maybe it will also continue. Nu har vi alltså flutit i land här i Göteborg och är framme vid kvällens uruppförande som involverar faktiskt två Göteborgstronsättare. Paula av Malmborg Vard och Palle Dahlstedt. Paula, du får berätta lite mer. Ja, jag ska berätta. Ja. Alltså man väljer sina medspelare med omsorg. Mm. Palle Dahlstedt har många strängar på sin lyra, och det har du ju sett här ett exempel på tidigare ikväll när han improviserade på sin egenbyggda elektronik. Vi ska få möta honom i en helt ny roll om en liten stund. Som sagt, man väljer sina medspelare med omsorg, och jag måste be att få citera författaren och dramatikern Britt Edwall, som har sagt ett väldigt klokt och mycket kloka saker, men bland annat det här, att det är en nåd att möta en allvarligt lekande människa. Och i det här projektet som ni snart kommer få ta del av, så har jag ju mött flera faktiskt. Som sagt, vi har flyttat i land i Göteborg. Och vi flyttar oss 2 kilometer nordost, ja, nordostvart kanske det heter på sjöspråk, bort till området Klippan och ner i en källare. I ett rum som kan bli ett skyddsrum på endast 48 timmar, så kan man förvandla det till ett fullt fungerande skyddsrum. Men ikväll fyller en helt annan funktion. Så följ oss ner och välkomna till Carnegie Hall. Hej! Hej! Var har vi kommit nu? Ja, Björn. Det är någonting involt. Ja, det här är så kallat Carnegie Hall. Och det hette det faktiskt, därför att det vet inte du bara, men det fanns en restaurang på Liseberg som heter Carnegie Hall. Så den skylten har köpt. Okej. Okay. Och hur träffades ni då? Ja, alltså, det var väl förra årets Frontside Festival, som när vi hade luncher här för alla artister, och då tyckte vi att det här var ett väldigt mysigt ställe, och det låg också nära våra konsertlokaler. Tänkte jag, det här måste vi göra någonting, och då
vet jag inte, jag kom faktiskt inte ihåg riktigt första gången i vilket sammanhang, men vi kom ner här i, om du visade mig, om jag bara, ja det måste ju varit du som visade mig, kom ner här och såg det här pianot, här måste man ju göra någonting. Så spela lite på pianot och liksom en idé började ju formulera sig om att spela på porterflaskor, för det är ju liksom lite identiteten här inne och i hela porterpellasen, liksom varumärket. Och att använda det här pianot. Och på den vägen ner. Och sen var det ju faktiskt, när jag väl skulle börja komponera för en månad sedan, i mitten på december, då kommer Björn ner så första dagen så här, vi ska välja ut flaskor från Portermuseet en bit bort här. Så det är ju faktiskt, var ju din idé, att du sa, varför inte ta flaskor från olika tidsåldrar? Precis. Och det var ju som att, det förstår, det vet inte du, men det hade suttit här ner, borta, längst bort som en sån där ska formulera sig tanken hos mig. Så när du sa det så var, jo men det är självklart, det är så det ska vara. Och sen har jag komponerat ett stycke från den här flaska 0, de är rangordnade här ute efter kronologi. Knoppflaskan här är från 1850. Handgjorda i tre delar. Den är från 1850 och den längst bort, den är från 2010. Så att här har vi alltså ett spann. Ett spann på 170 år. Och sen får flaskorna låta som de är. Så att det stycket som vi ska höra, där har jag baserat hela tonserien på de toner som uppstår i ordning ute efter kronologin. Så att Palle Dahlstedt spelar sig fram genom buteljernas tid. Som också stycket heter Buteljernas tid. Ja, men det är ju faktiskt, du är i högsta grad medskapande. Jo, jag är inte musikalisk. Jag kan med om flaskorna. Men du kan ju blåsa en D-maj 7. Ja, du ser ju, det är ju en babyflaska. Ja, det måste du berätta om. Ja, vad är det? Du vet ju att, alltså, vad var det, 1920 så blev det ju, alltså motboken. Aha. Och det var ju tråkigt för Porterbruket då, för de fick ju inte sälja någon Porter. Men så 1923 då så blir ju porten medicin. Så här har du en liten flaska som du kan dricka när du ska gå till sängs till exempel. Ja, och här är ju många fina, du vet, sådana som dig då, håglösa personer. En porter och så en äggula, vet du. Det är ju fantastiskt. Och den där är ju speciell, för den är ju 5 litare. Ja, just det. Och så är det Liljedalen från Värmland. Så det är alltså innan Surte och så kungen. Detta är en reklamflaska. Som man hade i fönstren på utställningen, så man kunde se att de serverade riktiga grejer, va? Det där vill jag inte missa. Nej, jag tror att det känns som en fin, också en liten hommage av området. Alltså eftersom det är här vi har Frontside-festivalen, så känns det ett riktigt nedslag. Och vi får ju hela historien så levande gjort genom dig. Jag upprepar det är äkta. Det är inget påhitt. Inget påhitt. Vad säger vi till det? Skål och gott år. Skål och gott år. Man säger alltid porter, porter när man dricker porter. Porter, porter. Där man lär sig något. Porter, porter. Porter, porter. Välkomna.
Tack Paula och Palle. Det här var ju en fantastisk sak och jag måste ju ge en eloge verkligen till er båda som har gett er in på det här spännande området. Och Palle som har fått lära sig ett nytt instrument, Paula som har verkligen lagt ner mycket tid och kraft i detta. Och jag har förstått att ni har haft hemskt roligt också, det ser man ju också. Palle Dahlstedt kommer vi för övrigt att få lära känna lite närmare imorgon på konserten 8:00 i sitt egna soloverk som heter Living Strings. Som avslutning nu på den här konserten så kommer vi få höra den mycket känslosamma violinsonaten i E-moll, opus 82, utav Edvard Elgar. Och det är Malin Broman på violin och Simon Crawford Phillips piano som framför verket. Varsågoda.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ja, tack. Vilken fantastisk konsert. Tack till alla medverkande. Tack till Anna Petrini, Tobias Granmo, Paula av Malmborg-Vard, Palle Dahlstedt, Malin Broman och Simon Crawford Phillips. Tack så hjärtligt. Jag är väldigt glad över den här kvällen. Och jag vill också tacka er, kära publik, som har följt oss ikväll. Och hoppas att ni vill vara med oss även imorgon. Då har vi de två sista konserterna på festivalen. Klockan 18.00 och 20.00. Varmt välkomna och tack för ikväll.